Jag ska berätta lite grann om bolaget och vår bransch. Har med mig lite slides också. Vi börjar rätt upp och ner. Så vi är då ett internationellt tankerbolag. Och vi fokuserar framförallt på produkttankers. Vi har ett par stycken råoljetankers i vår flotta, men framförallt då produkttankers. Per dags datum så har vi 23 tankers i flottan. Huvudkontoret är i Göteborg. Varit listade på Nasdaq här sedan 84, så vi har varit med ett tag. I vår bransch är det väldigt volatilt, så bolag åker in och ut, men vi har varit stabila och var med hela tiden. Vi har en huvudägare som heter Stena. 52% av kapitalet och 70% av rösterna. Jag får ta ett par ord om Stena bara, i och med att de är vår stora huvudägare. Det är ett familjeägt konglomerat som har väldigt mycket shipping, men har en hel del kring fastigheter och andra affärer också. Och vår affärsmodell bygger egentligen på att vi är några få anställda i Concordia Maritime, och allt operativt har vi outsourcat ut till andra Stena-bolag. Så när det gäller då att bemanna våra fartyg och ta hand om dem och titta på nybyggnationer och ta hand om utchartring av fartygen och sånt, så är det andra Stena-bolag som gör det. Så vi är ett antal få bara anställda i Concordia Maritime. Fördelen med detta är att vi kan gå upp och ner i flottstorlek. Är det rätt tillfälle att sälja, så kan vi sälja hela flottan. Det kommer ändå bara vara ett fåtal personer, och tvärtom, när vi kan växa då, så kan vi använda hela det här Stena-systemet för att växa. Så det är en stor fördel för oss. Fartygen, de här 23, är lite olika typer. Vi har något som kallas för 10 stycken P-Max-tankers. Det är alltså produkttankers, 184 meter långa. Lite bredare än normala, de är 40 istället för 32. Vi har två stycken IMO 2 Max tankers. Det är tankers som är 184 meter långa men 32 meter breda. Och har många olika tankar i sig för att kunna ha många olika slags last. Sen har vi sex stycken MR Eco tankers. Och de är av samma storlek som IMO 2 Max. De har lite färre tankar i sig. Och längst bort så har vi Suez Max tankers. De är lite större och de är 280 meter långa ungefär. Lite större fartyg för just råolja då. Så det är en annan typ av tankers. Så där är de här 23 fartygen. Här kommer en liten film som ser lite verklighet vad vi vill på med. Tanker Shipping Company with crude oil as a complement. We are focusing on safe and sustainable transportation of refined petroleum products and vegetable oils. The backbone of our fleet is our P-Max tankers. The concept was developed together with leading oil and gas companies in response to a need to safely and efficiently operate in shallow waters and ports, carrying more cargo than corresponding vessels of the same size class. We also have invested in the successful IMO 2 Max concept, and these ships are good additions in the fleet, representing the next generation of product and chemical tankers. With an internally developed new design, the compartmentalized interior allows for maximum commercial flexibility. Our complementary Suez Max vessel trades in the Stena Sonangol Suez Max pool, which has about 20 fuel-efficient Suez Max tankers, all employed in the spot market. Our main contribution to more sustainable tanker shipping is our fleet. It's safe in its design, it's reliable in its operation, fuel-efficient, and commercially flexible. Take for instance our P-Max vessels. They can load 30% more cargo than a standard tanker. With that, we can offer substantially lower freight rates on a per unit basis. The IMO 2 Max vessels offer a combination of cargo flexibility and fuel efficiency. Ja, det var knappt 2 minuter av vår verksamhet där. Stora fartyg. Och det här med olja och så vidare, bara för att göra en liten övergripande bild här, så är det klart att först ska man ju hämta upp oljan. Och när man har gjort det, då använder man råoljetankers här på vänstersidan. Det finns lite olika sorter, olika storlekar. Vi har pratat om Suezmax än så länge, men det finns också Aframax och VLCC och faktiskt några ULCC som är riktigt stora då. Sen ska de refinansieras här till lite olika produkter. Och då är det produkttankers som tar hand om produkterna. Och så ska det ut i konsumtion då. Och längst bort här så ser ni att det mesta av de här används faktiskt till transport, närmare 70%. Så det här är själva värdekedjan. Och det finns ungefär 5000 olika tankers ute då idag. Här finns massa olika benämningar på tankers.
Men så att grand totalen här är 5 000 stycken. Så det är många som kör taxi på haven här med oljeprodukter. Efterfrågan på olja, den ökar stadigt, har gjort det väldigt många år. Faktum är att vi alldeles nyss här då bröt 100 miljoner fat per dag vallen här som vi passerade. Så det där är ett fortsatt tryck i hela efterfrågesituationen. Och man kan säga här att oljans andel av världens energikonsumtion minskar stadigt, alltså själva marknadsandelen för olja. Så nu är vi nere på ungefär 33-32% här. Men eftersom hela världens energiefterfrågan ökar så mycket, så i absoluta tal så blir det ändå en ökning av oljan då. Som sagt, uppe i 100 miljoner fat nu per dag. Och shipping är ju en sån bransch där det går lite upp och ner på många sätt. Det har varit en tuff period nu här för tankbranschen. Hela 2017 och hela 2018 har varit jättetuff. Samtliga bolag med något enskilt undantag har förlorat mycket pengar under de här åren. Men nu äntligen så ser vi att tank har precis passerat den här lågpunkten och är på väg uppåt i början på nästa uppcykel. Det har redan hänt för LNG som ligger lite före oss och bulk har också hunnit lite längre fram. Så vi ser ljuset i tunneln här. Scrapping står det här. Av de här 6000 tankerna som finns, så när de blir tillräckligt gamla, ungefär 25 år, så ska de skrotas. Det beror lite grann på, är marknaden riktigt bra, då väntar man så länge man kan med att skrota dem. Och är den dåliga, då kanske man tar chansen att skrota lite tidigare. Och speciellt om det kommer några stora investeringar som man står inför, så kanske man väljer då att göra sig av med lite äldre fartygen. Som ni ser här på de här staplarna, från 1990 upp till 2018 här, så skiljer det ganska mycket mellan åren. Och 2018 just har blivit ett riktigt sån här stort scrappingår tillsammans också med 2017 här. Och förklaringen till det är att det varit riktigt dåliga år där man förlorar pengar. Och ska man dessutom då ta en stor investering, då väljer man kanske göra sig av med fartygen. Så det är en fördel att när det är dåliga tider att det faktiskt försvinner ett antal fartyg från flottan. Det är en fördel för oss. Och när det gäller flotttillväxten så kan man säga att den har också varierat mycket mellan åren. Det finns en liten risk i våran bransch, när det är bra år så beställs det för mycket nya fartyg. När man beställer dem så tar det ungefär 2 år så kommer de till marknaden. Och kommer det för många nya då så finns det för stort utbud och då blir marknaden dålig. Så det här är en balansgång då. Som ni ser här borta nu, där ligger jag, så ligger vi nu på cirka 2% flotttillväxt. Och det är en bra nivå. För efterfrågan ökar lite mer än det. Så vi kan hålla oss där så är det kanon. Och när man då tittar på hur en marknad går då, så brukar man titta på resresultat per dag på de här fartygen. Och i och med att det är en väldigt volatil bransch då, så svänger det ganska mycket. Här ska vi titta då på Suezmax, de här råoljetankerserna, 2017 och 2018. Och ni ser här på vänstra skalan att det är... Oj, tryckte jag för kort här. Dollar per dag i reseresultat. Och då ser ni att 2017 här var ganska mediokert och lågt år. Ett sånt här fartyg behöver ungefär drygt 20 000 dollar per dag för att nå break even. Och sen ni ser så var stora delar av 2017 ett rejält förlustår. Man nådde inte ens 10 000 ibland här. 2018 började väldigt svagt. Men ni ser också vad som har hänt här nu då. Från oktober och uppåt, att nu har den här dratt iväg rejält. Så nu plötsligt då tjänar man väldigt mycket pengar på de här. Vilket man behöver i och med att man förlorat så mycket pengar under ganska lång tid. Så det här är ett exempel på hur extremt volatil den här branschen kan vara. Tittar man då på medium range tankers, alltså produkttankfartyg, på samma sätt. Så kan ni se att här var då 2017, man låg mellan 8 och 15 000. Så den här fartyget behöver någonstans mellan 15 000 och 17 000 för att gå runt. Så det har varit förlustår hela 2017. 2018 ser ni här har i stort sett skuggat 2017, men börjar nu på slutet här nu också då och komma upp. Ni ser att den precis kommit till fatt 17, men har nu en riktning som går rakt upp. Så produkttank ligger efter råoljetankers. Och det är en naturlig cykel det.
Så vi ser här nu vecka för vecka så ökar produkttankt också. Så det följer råoljetankers med liten fördröjning. Så om man skulle summera marknadssituationen nu då, så säger vi i den första rutan här att nu kommer äntligen den här ökningen. Vi har varit inne på det ganska länge. Man kan följa statistik på oljelager runt om i världen. Hur många fartyg som kommer och går i marknaden. Så det har funnits där. Och som vi pratade om, produkttankers ligger lite efter råoljetankers. Och själva lagren runt om i världen är nu nere på en femårssnitt av lager. Vilket är väldigt bra och rimligt. 2015 och början på 2016 när oljan var superbillig så köptes det på lager runt om i hela världen. Och när lagren är fulla så krävs det mindre tanktransporter. Iransanktionerna tror vi netto kommer bli positivt för branschen. För i takt med att man går från ungefär 3 miljoner fat per dag ner till kanske 2, 1,5 så kommer Irans flotta behöva användas för att lagra olja. Så då blir det mindre fartyg i marknaden. Och som vi har varit inne på, hög scrapping är bra. Och sen har vi nya regelverk för 2020. Då får man köra med bränsle. Då får man köra med bränsle som har 3,5% sulfur och det ska ner till 0,5. Och det innebär en lite ny marknadssituation vilket kommer vara positivt för tankers. All in all så ser det ut som att vi har kommit till en situation där vi har lämnat den lägsta punkten i marknaden och på väg upp i en bättre cykel. Ett exempel på det är att tar man då en av mäklarna som tittar på just de här reseresultaten och kollar på vad de förutser då. Så ser ni här att forecasten för 2018 för Suezmax tanker säger jag. 12,500 dollar per dag och ni ser här då 29 000 och 40 000 de kommande åren här. Så att här spår man alltså en rejäl uppgång. Och liknande trend här borta på MR tankers då. Det här är bara en av många mäklare ska också sägas. Så det var lite kort om marknaden. Som sagt, vi lämnar nu en lågpunkt och på väg in i bättre tider. Sustainability är en jättestor fråga för vår bransch. Vi fokuserar mycket på den. Det finns många delar i den naturligtvis. När det gäller våra anställda ombord så har vi superfokus på dem. Vi utbildar dem. Vi ser till att det inte händer några olyckor. På 4 år har det inte hänt någon olycka ombord som har gjort att man inte kan komma till jobbet dagen efter. Det är ett bra exempel. Vi jobbar helt mycket med CSR också. Vi har ett antal projekt. Bland annat Mercy Ships, ett sjukhusfartyg som vi stöttar. Vi har också scholarship som vi delar ut i Bermuda för folk som vill studera sjöfart. Säkerheten går först. Inga olyckor, inga utsläpp. Och vi jobbar hårt för att minska vår bunkerkonsumtion och därmed släppa ut mindre koldioxid, kvävepartiklar i luften. Så det här är ett jättestort fokusområde för oss, sustainability. Och här är ett exempel. Vi gjorde en sån här beach cleaning här under kvartalet. Vi plockade ihop 50 stora säckar med skräp från stranden. Sånt vi håller på med. Och varje kvartal så visar vi detaljnivån på våra mål här då för sustainability, hur vi lyckas. Så här har vi full transparens. Går inte igen alla de här nu. Vår bransch, som många andra branscher, får fler och fler regleringar. Jag har nämnt det här med 2020 att fartygens bränsle måste innehålla mindre sulfur, vilket är bra. Dessutom har vi då ballastvattenregler. Alla fartyg framöver här måste ha ballastvattensystem som gör att man dödar organismerna i ballastvattnet innan man släpper ut det. Och sen finns det ett mål här nu då för 2050 där man ska reducera CO2 med 50%. Och det är IMO som sköter hela den här regleringsdelen. En jätteviktig del för shipping. Lite kort, tredje kvartalet. Branschen som jag sa har varit nere i en riktigt låg nivå och naturligtvis så blir det förluster. Så även för oss. Vi kunde konstatera här då att vi i tredje kvartalet gjorde en förlust på 67 miljoner. Men det som är viktigt för oss är också då att vi kan visa att vi tjänar mer pengar per dag än vad branschen gör. Så att i den dåliga marknaden så kan vi ändå göra bättre än övriga branschen. Tittar vi lite grann på siffrorna här då, så det som kan vara viktigt att titta på att trots 2,5 dåliga år så har vi fortfarande 40% soliditet. Vi har en egen kapital per aktie på 24 kronor.
Vilket är intressant när kursen är ungefär 12,90. Balansräkningen, om man tittar på den, och tillgångarna, det är våra fartyg helt enkelt. Vi har en hel del omsättningstillgångar också i form av kassabank och en liten portfölj med företagsobligationer. Mitt eget kapital är på nästan 1,2 miljarder. Balansanslutningen är på 2,9 miljarder som ni ser där. Så i förhållande till den perioden vi varit igenom så är det ändå en okej balansräkning. Här är ett spes på våra omsättningstillgångar. Så det finns, förutom det vi har, så har vi även faciliteter som vi kan dra av på 11 miljoner dollar som vi inte använt ändå. Lån, vi har en hel del lån naturligtvis. Ni ser här lite spes på de olika fartygen och lånen vi har. De kommer dessutom öka lite grann då när vi går in i 2019. För vi har två stycken operativa leasar som kommer definieras om till finansiella leasar och ingå i balansräkningen. Men det är helt okej, vi har bra lån med bra banker och allting fungerar bra. Så totalt har vi 3 sales back och sen har vi övriga på traditionella banklån. Vår växelkurs, det här gjorde jag ju då i fredags. Har vi haft, om man kollar på den långsiktiga här då, så ser ni att den har haft en liten jobbig från 2015 till nu. Och det har ju takt egentligen med hela branschens jobbiga år här. Så den är extremt relaterad till marknaden för stunden. Och här ser man då de senaste dagarna då har den gått upp ganska häftigt. Så vi lämnade 9,50 och var uppe över 13 här i fredags. Och nu såg jag att vi var på 12,90 eller någonting när vi gick in hit. Så det rör på sig. Här är bara, här har vi tagit många av våra kompisar i branschen, många stora bolag och startar alla på samma här 1 januari 2016. Och då ser ni vad som har hänt när marknaden var dålig. Ner för allihop. Och sen på slutet här så kan man säga att det rycker uppåt hos många av tankoperatörerna eller tankbolagen. Så det är en genomgående trend både i börsen i New York och Oslo. Och vi är ju ensamma i Stockholm som tankoperatör. Största ägarna, ja. Det är ju som sagt Stena och sen har vi familjen Stillström som är näst största ägaren. Och sen har vi ett helt gäng till. Totalt sett är vi 4500 ägare i bolaget. Jag tror att det var den sista sliden. Ja, det var det. Höll jag tiden någorlunda? Ja, men det tror jag var nästan perfekt faktiskt, Ola. Så, tack för det. Du får ställa lite där borta. Japp. Ska jag försöka fråga. Nu pratar vi mycket om IMO 2020. Yep. Och framförallt sölvfördelen är en stor förändring i branschen. Mm. Kan du beskriva den lite mer i detalj, men också hur kommer ni tackla den? För det finns lite olika sätt att tackla just den förändringen. Precis. Jo, det här bränslet då man köper idag innehåller 3,5% och man ska gå ner till 0,5. Det innebär en jättestor fördyring, för bränslet ökar med kanske 250-300 dollar per ton. Så det är en jättestor kostnadsökning, som vi säger, en ändring. Och som branschen fungerar så kommer vi trycka ut den kostnaden på våra kunder helt enkelt. För det enda sättet att hantera det här, förutom att helt enkelt tanka det nya bränslet, det är att sätta på något som heter scrubbers på fartygen. Och det är en anläggning ombord som egentligen tvättar avgaserna. Så i skorstenen så sitter en stor tvätt som går igenom avgaserna. Och det som kommer ut är helt enkelt då helt okej avgaser. Och så får man då en avfallspott som man antingen behåller ombord om man har så här closed loop scrubbers. Eller helt enkelt skickar ut i havet om man har open loop scrubbers. Så det är ett sätt faktiskt att undvika att tanka det dyra bränslet. Att man faktiskt tvättar bränslet. Det å andra sidan kostar 3-4 miljoner dollar per fartyg att göra det. Och för att den ska vara lönsamt så måste det vara en prisskillnad med de här på kvaliteterna då, på en ganska rejäl summa under ett antal år. Summa summarum så kommer nog mellan 8-10% av alla tankfartyg ha sådana här scrubbers och resten inte. Och vi tillhör då den här kategorin inte. Vi har valt att inte investera i scrubbers. Däremot så har vi gjort så att vi har placerat lite grann i den finansiella marknaden. Man kan alltså köpa och sälja den här spreadnivån år 2020 och 2021 som vi har gjort. Så vi har tagit ungefär hälften av vår förbrukning och så har vi helt enkelt säkrat en spreadnivå. För vi tror att den kommer gå ut när vi närmar oss här, så kommer den öka den här spreaden då.
så har vi säkerheten. Så jag har gjort använt finansiella instrument istället för att investera tungt i scrubbers. Och det är den långsiktiga planen också, eller beror det lite på hur marknaden rör sig just kring de här raterna? Det är den långsiktiga planen, och om vi skulle investera i någon scrubber alls så är det för ett fartyg, och det är en av våra Suezmax tankers då. Apropå Suezmax tankers, jag såg att den utvecklingen har varit otroligt stark de senaste 2-3 månaderna här mot slutet. Yep. Vad är det som har drivit det enligt er? Är det en kombination av de här sakerna som är scrapping och de andra delarna? Vad är drivkraften just där? Mm. Man kan säga det att man kommer ut någonstans när de här då lagernivåerna kommer till en nivå där de blir tillräckligt låga. Man måste börja se till att de inte sjunker mer, och sen kanske dessutom ökar de något. Då kommer hela tankmarknaden igång då. Och det här hände ju då när OPEC släppte på sin produktionsbegränsning. Som man gjorde i somras. Då ökade helt enkelt produktionen av olja. Det kommer ut mer olja i systemet och den måste transporteras. Och med en liten fördröjning, och det tar alltid en liten fördröjning när det kommer in, så tjoffar marknaden helt enkelt iväg. Det är så känsligt. Och i det fallet så hade man gått ner så lågt. Så det var, man fick en väldigt tydlig effekt helt enkelt. Just det. Yep. Och just när vi pratar lite OPEC och liknande. För en lekman så att säga, eller någon som inte kanske är en superprofessionell investerare just shipping. Hur ska man se på en OPEC-cut? Hur slår det på er marknad i krudolja och så vidare? Mm. Hur känslig är ni för sådant? Jättebra fråga. Det vet ni säkert att det finns mycket spekulationer om att det ska bli en ny OPEC-cut här på kommande mötet här. Vi tror att det är troligt att det blir en cut. Och det är troligt att den blir ungefär 1 miljon fat per dag. Den katten tror vi inte kommer vara så känslig för tankmarknaden nu. Med tanke på att lagen är på ett 5-års genomsnitt. Så att den kommer inte slå igenom i raterna alls som andra katterna har gjort egentligen. Så vi är lite mindre känsliga för cuts nu. Men allt annat lika så vill ju tankmarknaden inte ha cuts. Vi vill ju ha så mycket olja som möjligt som flödar mellan världsdelarna här. Just det. Men vi tror inte att det här kommer bli någon stor grej för vår bransch. Om det håller sig till de här ungefär 1 miljon fat per dag. Mm. Och du nämnde lite tidigare den väldigt tydliga cyklikaliteten som finns inom shipping. Men det finns också en lång megatrend som håller på några år här. Och det är amerikansk oljeproduktion. Precis. Och hur den egentligen väller in och blir mer och mer i marknaden. Mm. Vad händer där och hur kan det förändra lite spelplanen? Man kan säga att den har ju ökat då under ganska lång tid med den här så kallade shale oilen. Nu är faktiskt USA uppe i 11 miljoner fat per dag. Så de är ju världens största oljeproducent nu tillsammans med Ryssland och Saudi då. Så det har ökat enormt mycket. Det som är lite speciellt bara att det de får fram där, den oljan, det är en väldigt lätt olja. En olja som inte passar deras egna raffinaderier. Så vad de gör är att de tar den oljan och sen exporterar de den ut österut till Asien. Där det finns nyare raffinaderier som den här oljan passar väldigt bra till då. Så för tank är detta egentligen perfekt, för då pumpar de massa olja och skickar den österut. Och måste fortsätta att importera den lite tyngre oljan då. Så det här är ett sånt här exempel som är väldigt bra för tankbranschen då. Men som kanske är ganska konstigt egentligen, men det funkar så. För att bygga om ett raffinaderi då, det är en jätteinvestering. Så då blir de här, då är transporterna relativt billiga till det då. Så då transporterar man hellre än investerar i nya raffinerier. Jag förstår. Mm. Ola, tack för den här presentationen. Vi kommer att följa ännu mer noggrant nästa år och se hur de här raterna fortsätter. Som sagt, det är en liten infektionspunkt. Så en applåd till dig. Tack så mycket. Tack.